God morgon. Det är måndag morgon. Hej, hej. Och vi är på väg till jobbet och skolan. Vi sov oss lite i morse så det blev lite panik med. Så det gått upp klockan 5 och vaknade 5:15, så det var lite surt. Nu ska vi lämna Noah och Melvin i Tvärred och sen ska jag åka till Ulricehamn och jobba en stund. Igår fick vi getterna, så grabbarna fick ju bara en liten minstund springa ut till getterna och leka lite grann med dem nu på morgonen. Nu dröjer det en vecka till när ni får se dem, men det ska nog bli. Det går nog fort tiden. Så vi kör. Tja. Ja. Då har jag sanerat lite rörelseledning idag. Varit i Ulricehamn. Sen stack jag iväg till järnhandeln och köpte lås till getgrinden. Så nu ska vi försöka få dit det låset också. Så att vi kan släppa ut getterna idag. Se om de får springa lösa lite grann. Det tycker de nog är lite skönt. Har gått och blivit lite förkyld. Näsan är lite täppt och så, men jag tror att jag ska hålla ut ändå. Var på apoteket och köpte nässpray. Så det är bihålorna som sitter i, så att säga. Men annars så är jag på väg hem. Kommer nog få behöva jobba lite grann när jag kommer hem. För jag har en deadline som måste iväg nu på eftermiddagen. En inventering. Sen blir det väl egentligen bara hänga med familjen och getterna och vara inne i getingbot. Lite grann. Så stay on. Vi fortsätter. Tja. Det var gott. Spaghetti och köttfärssås. Det är fint. Nu åt inte jag spaghetti, men jag åt glasnudlar istället. Men det var lika gott för det. Så nu ska jag gå och titta hur det går med getingarna. Så nu när vi har ätit. Det ska bli lite roligt faktiskt. Och se hur de mår. Vi går in. Nej, men den var ju smart. Ja, den köpte jag idag. Nu har de ätit upp nästan allting. De hängde ju här innan. Ja. Jag hänger alltså den. Hej getinga. Hej. Sen köpte jag hästgodis för jag visste inte. Jag måste ha något att locka dem så att de tycker om oss. Men de verkar inte vara intresserade. Men nu ser jag att de har ätit upp den nästa in. Jag kastar in en. Vill ni komma? Två såna här små istället. Ja, just det. Ja. Hugo Boss, han är mjuka. Och så varsitt litet halsband. För det blir ingen grimma. Och varsitt grimskatt i matchen. Okej. Så är Hugo Boss. Det är godast i. Gå ut. Åh, så gott det blir. Ja. Ja. Nu kommer kaninerna. Hej. Jag vet inte om ni kommer se den här. Så en jävla häftig himmel. Kolla här.
kolla. Blått, mörkt, orange. Det var liksom i lager så här innan. Nu har de liksom flötit ihop. Vindarna går så jävla snabbt. Det går så fort och så är det regn i luften. Ja, jag tyckte det var häftigt i alla fall. Ja, det är också jävla mörkt just här. Och så blir det ljusare. Coolt ändå. Ja, nu är ju dagen nästan slut. Nu ska jag sätta mig och fakturera lite i mitt bolag. Och sen så ska jag vlogga lite. Så att det kommer ut fler. Snygga i håret. Fler vloggar. Jag tycker det är lite roligt. Så. Fått på ett litet hänglås med. Kändes skönt. Hej. Har du ätit färdigt? Mm. Är du mätt? Ja, jag är. Lovar du? Vill inte ha något mer? Eller jo, tack. Jag har en lite till. Vill du ha lite yoghurt till? Nej, jag har inte ätit yoghurt. Nej, vad bra. Då gör du det nu. Ja, så dagen har väl gått ganska bra. Vi har fixat getegrinden. Har vi gjort. Så att den så att det går öppna och stänga den på korrekt sätt. Vi har släppt ut getterna som ni såg. Så att de har fått ja, skritta omkring ute i hagen lite grann. Så det blir väl egentligen att vi kommer börja och släppa ut dem på dagarna och så tar vi in dem sen på eftermiddag och kväll. Och när det är vinter. Ja. Och när det regnar. Men de får vara ute på dagarna ändå. Mm. Så är det. Om det snöar. Ja, de får vara ute om det snöar. Det är helt riktigt. Om de vill. Ja, det är väl egentligen allt för idag. Jag har tyckt att det har varit en bra dag. Har du tyckt det har varit en bra dag, Kevin? Ja. Ja, det var väl det jag hade idag. Återigen, gillar ni min vlogg så tummen upp. Like alltså. Prenumerera om ni inte redan gör det. Det är bara att klicka på den här prenumerant. Eller prenumerera. Texten som är där nere tror jag. Och dela jättegärna med vänner och bekanta. Och även ovänner. Det går helt bra med. Så ja, syns imorgon. Ha det gott. Hej då. Filmar du fortfarande? Ska du säga hej då?